Tack så mycket. Jag jobbar som medietekniker på Riksutställningar. Och jag vet inte om ni känner till vad Riksutställningar är och har varit för något. Men det är en statlig myndighet som har funnits sedan 65 är det väl, i olika former. Och tidigare har Riksutställningar jobbat mycket med att producera och turnera vandringsutställningar runt till museer, torger, bibliotek och liknande. Men sedan 2011 jobbar vi mer rådgivande och utvecklande och försöker främja samarbeten mellan museer. Så vi riktar oss mot museer i Sverige främst. Vi jobbar mycket med omvärldsbevakning och tester och liknande också. Jag ska säga det också att vi just nu befinner vi oss i en situation där regeringen har lagt som förslag att vi ska ingå i Riksantikvarieämbetet som är våra grannar i Visby. Så från 1 juni så kommer vi förmodligen att vara en del av Riksantikvarieämbetet och som kommer att få ett ansvar för Sveriges museer. Sådär. Jag tänkte prata lite idag om e-bläckskärmar eller e-papper som det kallas också. Och dels tänkte jag berätta lite om tekniken och visa på lite exempel först. Och sen så tänkte jag andra delen berätta om hur vi har använt det i ett utvecklingsprojekt. Men man kan säga att e-papper då, det genererar bilder genom att reflektera ljus. Alltså det skiljer sig från vanliga bildskärmar som behöver ljus från bildskärmen för att någonting ska synas. Så syns det som ett papper, alltså att det behöver ljus utifrån för att synas. Och som det fungerar, det är att den här tagit från bilden från Wikipedia. Och det är som, ska vi se, ni ser de här partiklarna här, det är det svarta, där är det vita. Man kan säga att det är som pixlar, fast ändå inte. Men de här laddar man med el från e-bläckskärmen. Och då vänder de sig. Och beroende då på hur de har vänt sig så blir det antingen svart eller vitt. Och så ligger det massvis med sådana i den här e-bläckytan eller e-pappret. Och det gör att när man stänger av den här laddningen så ligger texten kvar. Så man behöver inte uppdatera det här. Den drar bara ström när den uppdaterar. Och i grundformen så är det endast svart och vitt och gråskala som man kan använda. Men man kan även lägga på ett färglager som har testats lite grann. Vi har en sån skärm som vi har i en station då. Och då blir det som ett färgraster ovanpå svartvita lagret som försämrar upplösningen lite då. Och det blir inget super färger. Det är inte som en vanlig bildskärm sådär, men det kan vara effektivt att använda ändå. Som fördelar med e-papper då, det är att det är strömsnålt först och främst. Det drar endast när bilden uppdateras. Eller förstås om man har en trådlös uppkoppling till den så går det ju el till den trådlösa uppkopplingen att den ska känna efter om det finns några uppdateringar och så vidare. Eller om man har interaktivitet så måste man kunna känna av det också. Men det är väldigt strömsnålt. Det fungerar utmärkt i dagsljus. Det blänker inte i skärmen. Ofta så har man en matt yta. Kontrasten blir nästan bara bättre ju mer ljus, dagsljus där i bilden då. Sådär. Sen är det ju uppdaterbart om implementeringen är gjord i e-bläckskärmen för det så kan man ju uppdatera den via nätet. Man kan göra det interaktivt, till exempel så kan man ha touch eller en skakning som gör att när man skakar till så växer den och då går den ur sitt strömsnåla läge och uppdaterar eller byter sida eller vad det kan vara. Man kan göra det väldigt, väldigt tunt. Det är på gång att det ska kunna bli så man ska kunna rulla ihop det, men det har man pratat om rätt många år nu och vi är inte riktigt där än. Men själva skiktet är väl en kvarts millimeter eller något sånt där e-bläckskiktet. Nu är inte det stabilt i sig utan man måste ju skydda det med glas eller liknande då. Det är skalbart så man kan koppla ihop många små skärmar till en väldigt stor vägg till exempel och man kan komma ifrån att det blir skarvar eller det blir väldigt tunna skarvar rättare sagt. Och det är en rätt behaglig känsla att läsa på en e-bläckskärm för det är en stilla. Det är ingen rörelse i det som från en vanlig bildskärm, ingen ljus som stör ögonen på samma sätt.
Om man kan prata om nackdelar med e-papper så har vi till exempel att det inte fungerar av sig självt i mörka omgivningar. Utan då får man komplettera med en liten LED-list eller liknande som lyser upp skärmen om det ska vara aktuellt. Bilddateringen är väldigt långsam. Det funkar inte att använda det för att visa filmer till exempel, utan bilder funkar hyfsat bra. Text är superbra. Och i nuläget är det dyrt. Och det är ju mest för att det är inte finns så många produkter. Jag kommer till en produkt som jag använt det länge och där den kostar i stort sett ingenting i jämförelse med annat. Så det blir billigare ju större tillverkning man har, självklart. Här har vi några varianter på hur det kan användas. Som för att visa vägen i tunnelbanesystemen eller liknande. Har det varit populärt här i London och Orlando, Florida. Australien används det också då, som uppdaterad, alltså busshållplatser där det uppdateras löpande med informationen. Och då räcker det att det sitter en liten solpanel på stolpen som håller igång de här displayerna. Jag tror inte att de här är interaktiva, just de här, men de visar nog bara info. Det här är en bild från vårt hus på Gotland där vi använder det som sån här möteslokals bokningsskyltar. Så den här sitter på en glasdörr och den håller väl laddning 2-3 veckor ungefär. Den är kopplad till Google-kalender, så den uppdaterar sig så fort någon gör något i Google-kalendern, boka lokalen. Man kan även boka direkt på skylten med att trycka på den. Här är den mest säljande Eblex-skärmen kan man säga. Det är Amazon Kindle som ens nu får läsa e-böcker på. Jag kan börja med att skicka runt den. Kan ni känna lite? Jag skulle kunna slå på den så får man. Det finns inte så mycket inlagt på den, men det går att navigera sig med den här joystick-knappen. Jag tror de har en större om det är en 10 tums också eller så där. Så där korta frågor kan jag gärna ta under nu, annars så tar jag gärna frågor efter föreläsningen också. Så där. Här kan man se en bild jämföra en iPad mot en Kindle i dagsljus. Det blir rätt tydligt vad fördelen är. Här är ett exempel som jag såg när jag var på SIGGRAPH i Vancouver, som är en stor mässa för eller datagenererad grafik och liknande. Det de använt för att skapa konst. Så ni ser, den uppdateras inte så snabbt utan är väldigt låg framerate till. Och det här var en väldigt liten skärm, när man kanske 5x5 centimeter eller sånt där. Här är exempel från Estlands nationalmuseum där de använder som skyltar för utställningstexter och där besökarna får ett sånt här RFID-kort med sitt språk. Så, eller om det, man kan använda det för andra tillämpningar av lättlästa texter eller åldersanpassning eller liknande. Då lägger man kortet där och så får man texten på sitt språk eller det man behöver. Det här är en informationsskylt som finns i Boston. Den heter SOFA och den har väl utvecklats i samarbete med MIT där i Boston. Och jag tror väl att det var MIT som från början kom på den här tekniken också för ett antal år sedan. I toppen på den sitter en heter det, sitter solceller där. Så att den har inga kabelkopplingar övrigt utan kan placeras var som helst. Och den jobbar även med en färgskärm som ni kan se där. 32-tums färgskärm då. Det är samma skärm som vi har använt. Så, det var om själva Eblex-tekniken.
Sen tänkte jag då att jag ska skicka runt de här andra grejerna också. Här har vi ett exempel på den mötesbokningsskylten som vi har. Och sen har vi en demovariant av en Eblex-skärm här som är uppdaterbar. I den sitter ett 4G-kort just nu. Så att den här är igång och uppdaterar. Den byter innehåll varannan minut nu. Och den återspeglar precis vad som händer då på den utvecklingsstation som vi har byggt på Öland. Så att den här håller väl elen ett par veckor också. Det sitter ett rätt kraftigt batteri på den. Och man skulle kunna enkelt komplettera den med en solpanel. Så håller den längre. Jag har monterat lite plexiglas på den nu med lite vassa kanter. Så ni får vara försiktiga så ni inte skär den när ni skickar runt den. Ja, då tänkte jag gå in på det utvecklingsprojekt vi jobbade med i våras. Och det är att vi byggde en infostation till Sandbyborg. Sandbyborg på Öland, det är en utgrävningsplats då, som en fornborg. Där kan man se en flygbild som ligger nere på östra sidan alldeles vid havet. Det enda som finns synligt är resterna av muren runt den här fornborgen, och det var ju en försvarsborg det här, så det var dit befolkningen sökte sig när det blev hot och liknande. Och den här började ju grävas ut först för 10 år sedan ungefär, om jag minns rätt. Och när man gjorde den, man skannade av det med röntgen och så hittade man dels att det fanns skatter där, men även väldigt många lämningar av kroppar. Och när man sen har börjat grävt upp, då, så varje sommar har man väl grävt vissa områden som ni kan se. Det som är gjort under det här året så grävde man där då. Då har man hittat kropparna och de ligger på ett sånt sätt som att de ligger kvar där de blev ihjälslagna. Och det är rätt brutala historier där. Och det där har man inte, det finns ju bara teorier om vad som har hänt. Det är män och barn, inga kvinnor som finns där. Väldigt många kroppar har man hittat. Men som sagt, de har bara teorier om vad som har hänt. Och skatter är också kvarlämnade. Det var länge var den där platsen känd som en plats man inte skulle besöka, att det skulle få vara i fri där och att det spökade mer eller mindre där. Men i och med att de har grävt ut där så blir folk intresserade av att komma dit, och så kommer man dit och så har man sett att det finns ingenting att se egentligen. Resten av en mur. Så vad heter det? Länsmuseet i Kalmar har jobbat rätt mycket med att ta fram 3D-grafik ihop med deras system, det Arkis och liknande, och kunna presentera det i interaktiva sammanhang. Och vi har jobbat ihop med dem tidigare och hjälpt dem med det. Men nu ville vi gå in och testa och bygga en sån här informationsstation, så då fick vi ställa upp den hos dem här. Där man då kan få lite mer information om platsen. Och dels då genom vanliga tryckta skyltar. Och så dels genom en e-bläckskärm. Och då sen den tredje varianten är genom ett wifi-system, en webbapp, en lokal webbapp. Så att som ska fungera så att när man går omkring i fornborgen så ska man få information på appen. Så det här var förslaget vi tog fram. Vi jobbade ihop med en arkitektbyrå i Visby, Själsö arkitekter. Och de hade ritat, de gav oss lite skissförslag, bara, som hade ritat något liknande, men sen arbetade vi om lite grann då för att den skulle påminna lite grann om att man skulle ha tagit delen av en fiskebod eller liknande. Så på utsidan är det då sån här kortenplåt som rostar, och insidan är furupanel som ska gråna med tiden. Och den ska vara enkel och hyfsat enkel att ta isär, så att man kan flytta runt den och montera den på andra ställen och tåla väder och vind och så liknande, plus ha solpaneler på sig. Och där ser man resultatet som det blir där den står nu då. Det är inte mer än 20 meter ner till havet, så den står väldigt utsatt där också. Lite mer bilder. Vi förankrade den med de här linorna som ni kanske ser där och där för säkerhets skull. Men det är inte så att den bara står på marken, utan vi har borrat fast såna ankare i kalkstenshällen under, så att den står rejält fastsatt ändå.
Och där kan man se det är fyra ytor där det är tre tryckta ytor och sen så är e-bläckskärmen som syns väldigt dåligt här. Och vi hade inte riktigt tid att optimera den skärmen, monteringen av skärmen, för att det var ett väldigt snabbt projekt. Och egentligen ska man då laminera ihop den här med en speciell teknik med glaset. Och då får man bättre kontrast och man slipper blänk och liknande. Nu fanns inte tiden så det blev ett laminerat glas framför bara. Och det är inte alls optimalt för kontrasten blir inte så jättebra och det blänker. Så det går inte att fota den till exempel. Men när man är på plats så går det att se bra vad som är det. Här är ett exempel på när man lägger in färg på den här färgskärmen och den likadan skärm här. Så blir det, man måste ha väldigt kraftiga färger för att det ska komma fram, så det blir rätt matta färger med den tekniken. Och det ser man även här då. Det är bilden på laptopen till vänster i den bilden som skickats ut och där hur den ser ut när den kommer fram. Så vissa färger fungerar ju bättre än andra. Där är den skärmen när vi höll på att testa på kontoret hos oss. Här hade vi lagt in en väldigt mörk blå färg och då blev nästan svart. När den skulle bli bra mycket ljusare då. Ytan man ser här nere och även logotypen här. Så när vi sen la upp innehållet på den så var det de där färgerna som vi valde för att det skulle kunna synas. Att det skulle stämma någorlunda överens med det tryckta materialet och profilen som webbplatsen och så använde. Och nu är det de här två bilderna som ligger på den där som växlar varannan minut. De ligger 2 minuter i taget som samma som visas på den där lilla skärmen då. Förutom att den är svartvit så det här blir alltid gråskala. Ja. Vitt blir lite grått. Det blir det. Och det kan ni se på de där skärmarna också. Och det blir lite mer på den här färgskärmen också eftersom den har ett extra lager framför. Så är kontrasten lite sämre. Så ska man välja något skulle jag nog ha valt så här i efterhand bara en svartvit skärm. Men vi vill ju testa färgtekniken också. Så det som rullar på den nu är bara de här två. Det är en svensk text och en engelsk text. Jag har en liten bild i systemschemat här, vad vi har använt. Och eftersom det här var ett test och ett utvecklingsprojekt så är det inte alls strömoptimerat och energioptimerat, vilket gör att vi behövde ha rejäla solpaneler. Så det är 2 stycken 100 watt solpaneler och 3 kraftiga batterier som då är kopplat till en 4G-router som vi kan göra att man kan uppdatera och övervaka enheterna. Det finns en Raspberry Pi som är en sån här liten minidator. Kostar ett par 100 kronor som man kan använda för styrningar och allt möjligt. Den använder vi för att dels mäta värdena som kommer från solcellsregulatorn så vi kan se batterispänningar och liknande. Jag visar lite mer av det sen då. Vi använder den även för att schemalägga när stationen ska vara igång. För skulle den vara igång dygnet runt så skulle det inte funka. Så skulle inte strömmen räcka till. Och faktiskt nu under halva december och januari så är den helt avstängd. För att det funkar inte. Solenergin är så extremt låg under de här månaderna så det räcker inte alls till. Kan jag säga mer om det? Jo, sen har vi då den här Shouterbox som är en tysk router som har en inbyggd webbapp som vi såg på en museimässa i Tyskland förra hösten var det väl då. Blev lite nyfikna på den. Och i efterhand kan man säga att det var ett litet startup-projekt sådär, så det lät väl lite bättre än vad det var i slutändan, men det är väl rätt vanligt i de här sammanhangen. Alla funktioner som var utlovade funkar inte riktigt som de ska och sådär. Det var värt att testa. Skulle jag ha valt någonting liknande nu skulle jag ha valt mer beprövat som Lanterna Magica finns väl här för mig.
Och den har jag använt många, många flera år. Sådär. Men nu ville jag testa den tekniken. Som det visade sig, där vi kunde placera den här stationen så ligger det lägre än själva utgrävningsplatsen. Så det blev vi komplettera det wifi som den burken har med ett separat wifi med en kraftig antenn. Då. Så vi fick en till sak som drog rätt mycket ström där. Och där till den kopplar då besökarna upp sin mobiltelefon. Allt det här är inbyggt i stationen. Förutom molnet. Och det. Men jag kommer visa lite på tekniken som man styr och sådär. Jag går inte in på detalj på exakt vad de här andra grejerna heter. Och sådär. Ja, precis. Alla de där grejerna ryms i en låda som är sådär stor ungefär. De ligger på taket, precis. Nu ska vi se. Jag skulle visa någon bild mer, tänkte jag. Jo, där. Jag tog en sån här 360-bild där i somras. Som man då kan se. Här finns det en parkering så det går att köra hit ner och stå med bilen. Så går man efter vattnet hit till utgrävningsplatsen. Och här är den här vallen som är en del av muren. Som skymmer mottagningen lite grann. Det var därför vi var tvungna att montera den här fula antennen på taket. Där ser ni den. Så där så går vi tillbaks dit. Ja, vad har vi gjort för lärdomar av det här projektet då? Jo, att det fungerar, alltså själva formen och färger och liknande fungerar bra i miljön har vi tyckt. Tekniken är inte optimerad så den har alldeles för stort strömuttag. Det har inte varit stabilt. Vissa grejer har... Det har blivit för varmt i den här. Vi var rädda för fukt i början så vi ville inte montera in för mycket ventilation i den. Men det kommer vi behöva komplettera med när det blir mer framåt våren här. För det blir fort för varmt i den där. Hela den här plåten på utsidan alstrar mycket värme inuti. Just det. Och för solinstrålningen då. Sen är det ett som man kanske inte räknar med. Det går lösa koder som tycker väldigt mycket om att klia sig mot den här. Så de här linorna som skulle säkra upp den här, de drogs loss lite grann för att de går och skaver ryggen däremot. Men de har inte vält den eller någonting så det funkar bra ändå. Fjärrövervakningen och styrningen där fungerar väldigt bra sen vi fick det och funka. Från början hade vi inte det helt implementerat. Blänk är lite problem där, men det har ju med att vi inte hade tiden och få det åtgärdat och få den här skärmen ihop laminerad med glaset. Och jag hittade inte något företag som kunde göra det i Sverige på den tiden som vi hade. Vi var på väg att skicka det till England, men här tiden räckte inte till. Sen den allra viktigaste är väl som man ofta missar med såna här grejer. Man implementerar tekniken men innehållsbiten så ligger efter. Så från vår sida var det tekniktestet som var intressant och därför har vi inte drivit på så mycket med innehållet. Men alltid när man jobbar med uppdaterbar teknik så måste man ju ha någonting att uppdatera med också. Nu sker ju mest saker under utgrävningsperioderna som är ett par, tre veckor under sommaren. Och vi hann inte få upp den här på plats under utgrävningsperioden. Hade vi hunnit det så var ju planen att det skulle uppdateras dagligen med information om vad man hade hittat och liknande sånt där. Men om den står kvar i sommar, om vi inte tar bort den, jag vet inte exakt hur det blir, så kommer vi förhoppningsvis att uppdateras oftare där. Då. Men som sagt, det är en grej som ofta missas på museer och liknande. Ja, webbappen som jag berättade tidigare, den här Shouterbox. Funkar så där. Man märker att de gick ut hårt i början men pengarna kanske inte räcker hela vägen. Och personalen.
Det är även så att det har gjort ändringar i iOS till iPhone och liknande som gör att såna här funktioner som att den ska känna av vart man går någonstans inte funkade, så då har den tvungen att uppdatera appen efter det och så vidare. Wi-Fi-räckvidden blev ju ett problem där, men det löste vi med en extern antenn. Och det sista som vi upptäckte när vi var där och skulle serva den i mitten av januari var att det hade blivit översvämning. Vilket aldrig hade blivit där. Så där såg det ut när vi kom dit. Det var precis där den stod där. Så en decimeter vatten. Som tur var så stod den ungefär en decimeter ovanför vattnet. Så, på ben. Men det är sånt som händer. Så där. Jag tänkte visa lite grann nu med själva tekniken. Så tar vi bort här. Först så kan man se då. Här är vad som loggas från med strömmen. Så det här har ingenting med e-bläckskärmen att göra, utan det här är själva hur laddsystemet uppdaterar vad som händer. Så här kan man se över tiden, skickar in en gång i halvtimmen tror jag det är värden då till den här Google spreadsheetet som jag har. Och då kan man se vad som händer över tiden när man måste slå av den och sådär, när det börjar bli kritiskt. Den varnar till exempel. Och här börjar det bli låg batterispänning, det börjar bli orange och sen så under 11,8 volt tror jag har lagt det, så blir det rött. Här var det inte mycket sol de här dagarna till exempel i början av januari. Och det här är inte så kul att titta på siffror som man kan ju se som diagram. Vi ser, den tar lite tid på sig. Men. Där. Eller om man tar upp ett större diagram. Så kan jag ta upp senaste veckan här. Det här är strömuttag kontra laddström. Så ni ser, det här blåa linjen, det är strömuttaget. Och den är avslagen i det här läget, så där den drar här är 0,4 ampere ungefär. Och det är den här 4G-routern och Raspberry Pi-modulen som drar så mycket ström. Och det här är när den laddar på dagarna. Så det går upp och mot upp och över 5 ampere. I laddström då. Men perioden är väldigt kort under vintern. Man kan även övervaka spänningen från solpanelen och batterispänningen. Det blåa är spänningen i laddspänningen är väl, och sen så kan man se batterispänningen. Så som ni ser från början av diagrammet så har den sakta sjunkit hela vägen här med den minskade solinstrålningen. Och här någonstans stängdes den av här för mig, så här har den varit avstängd hela perioden. Det finns ju, den här tryckta informationen finns ju kvar, och e-bläckskärmens information ligger också kvar, så vidare inte har stängts av precis under en uppdatering. Om den oturen kan man ju ha det, men så den är inte helt otillgänglig stationen, men wifi funkar till exempel inte. Man kan även övervaka temperaturen, och det här är laddningsregulatorns temperatur, och det är inte temperaturen ute, utan den har väl legat här kring 10 grader, varit upprätt högt några gånger här i början när det var mycket sol, och så varit ner till minus 10, då måste det ha varit ordentligt kallt ute. Så det var den. Sen e-bläckskärmen, den kan man inte skicka information till direkt, utan den måste gå via en server, i varje fall de här varianterna vi har använt. För den förstår inte bilder eller så, då, den har inte den är inte så smart. Utan då ligger då en server som vi har installerat på Amazon, en virtuell server. Och där kan man då gå in och se status och övervaka enheterna. Här står det då Registered Devices och Online Devices. Det är två stycken. Och den ena är den här som jag skickar runt, och den andra är den i Sambibor, för jag slog på det här för en stund sedan manuellt härifrån.
Det står att de är online, batteriet är 100%. Och den ena kopplar upp via nätverk och den andra via 4G. Sen kan jag gå in på varje sån här och titta och få upp mer information. I Sambibori så är temperaturen 2 grader vid skärmen. Och jag kan se till exempel en live view, vad som visas på servern och så vad som visas på enheten. Sen går det även att få upp statistik där då, hur batteriet mår och sånt där. Om man har ett eget batteri till den. Och samma grej med den här lilla skärmen. Sen hur man väljer att visa, vad man väljer att visa, då gör man appar som man kopplar till det här. Så att här lägger en enkel bildapp som visar informationen på de här två. Så här laddar man upp bilder och ställer man in hur lång tid varje bild ska ligga. Så att här har jag bara laddat upp 2 liggande bilder, en engelsk och en svensk. Och så 120 sekunder får de ligga, så då växlar han automatiskt där sen. Så det är ett hyfsat enkelt sätt att byta innehåll då, även om det inte är textbaserat. Man måste ju göra de här bilderna i Photoshop eller liknande. Vill man ha ett mer avancerat system så får man väl göra HTML-appar eller liknande där man kan lägga in text och sådär. Stödet för det finns då, men inte färdiga appar. Jag kan gå in och byta. Ska vi se. På den här lilla skärmen kan jag gå in och byta till exempel till en demo-app. Och spara det. Då kommer den att byta till företaget som har gjort den här. Deras app visar klocka och temperatur på den här, tror jag. Så det bör funka om någon minut. Så. Det var väl ungefär det jag tänkte visa med det här nu. Och så får ni gärna ställa frågor. Bara först en fråga. Vad är nästa steg i det här? Ni testar nu. Och har ni några planer på att gå ut och visa upp tekniken när den känns mer trygg? Och ja, alltså som vi fungerar så gör vi bara tester. Vi gör ingen storskaliga installationer eller sådär, utan just det här är ett test. Sen vet jag att Fastighetsverket, som har tagit över ansvar för ett antal kulturarvsplatser och liknande, är intresserade av att använda den här stationen. Och då kanske vi byter ut tekniken i den mot något stabilare, men att formen är kvar eller liknande sådär. Men vi kommer inte jobba mer med utvecklingen själva av tekniken i det där, utan nu har vi gjort testet och då utvärderar det. Och sen vet vi inte hur vår framtid ser ut generellt heller. Är det så också att ni har kollat hur den har använts? Har ni gjort någon studie av det? Nej, besökarna tycker. Det fanns ju support för statistik i appen att man skulle kunna göra det, men det blev aldrig implementerat. Och det var även tanke att det skulle finnas barnspår med skattjakter och liknande sådär. Men av olika skäl så blev det inte genomfört. Är det någon som har någon fråga? Jag vet inte vad hände med lite där i början, men jag blev lite nyfiken på strömsnålheten var det stora argumentet för e-bläckskärmar, vad förstår det. Men är det så att solcellerna inte är där riktigt ännu, att de kan liksom, att man kan jobba med LCD-skärmar eller andra skärmar? Eller Nej, ska du driva en LCD-skärm då behöver du rejält med solenergi, och i Sverige så är det nog svårt. Så det är egentligen hela grejen, det är att försöka liksom klara att driva en digitalt uppkopplad skärm utan så mycket ström. Så det är precis. Det är mycket av därför man använder tekniken till busshållplatser och liknande. Och såna här, det finns ju såna här, vad heter den här lagen där allting dubblas med takt med tiden. Hur är det med solceller och grejer? Ser man tendenser till att det faktiskt kan få ut mycket mer sol och energi? Det har man ju forskat bland annat i Uppsala. Vad jag vet, hörde jag någonting om det, att man har kommit upp i 40% effektivitet, men nu ligger det ju ungefär på 17-20 eller sånt där. Men maximal solinstrålning man kan få över 1000 watt per kvadratmeter.
Och säg att det på vintern, januari, februari, december, då är det en bråkdel av det. Jag vet inte om det är uppe i 20 watt per kvadratmeter ens. Så det är det som är det stora problemet i Sverige. Andra länder, visst, inga problem med Sverige. Så det är ingen risk att man liksom investerar i alla e-bläckskärmar över alla naturområden och så vidare, och sen så året efter så kommer liksom nya solceller? Så är det väl alltid. Man måste ju välja någon gång att satsa på tekniken, men även när man än satsar så kommer det något nytt året efter. Men det som fattas än så länge är väl liksom helt färdiga lösningar. I Sverige vet jag inte något företag som har det för den här tillämpningen. I England finns det Technoframe till exempel, som gör helt vandalsäkra lådor med e-bläckskärmar och system inbyggt och sådär. Jag hade bara en liten kommentar och tips. Det finns en rysk smartphone, Jotaphone, som har en e-bläckskärm, dubbelskärm fram och baksida. Det är rätt intressant. Kan man kanske titta närmare på som ett komplement till fasta skärmar då. Det finns även sån skal till iPhone och liknande som man kan sätta på sin iPhone och få en e-bläckskärm på baksidan. Vilket gör att den kan ligga på bordet och man ser en uppdatering komma på skärmen då, om man är intresserad av att ha koll hela tiden. Sådär. Men fördelen är just att den tar bara strömmen vid uppdatering, så att då kan man ha så att säga meddelanden liggande där och data som man vill titta på hela tiden. Precis. Som inte drar ström, det var bara det. Ett annat område som jag sätter på flera ställen, det är med prismärkning på varuhus, på att digitala små e-bläcksskyltar för varje vara, så finns det då på kanten på hyllan. Och då uppdaterar ju de från servern centralt i varuhuset, antar jag, eller om de går runt och med någon RFID-teknik eller liknande. Men där är ett väldigt bra användningsområde. Så. Jag hade en fråga. Priset, det exemplet Sambiborg till exempel. Ja. Den färgskärmen 32 tums kostar 40 000 eller något sånt där. Den där lilla skärmen här får man kosta... Ja, vi kan kolla direkt. Kan man ju se. Visionect kommer de härifrån. Jag tror det är ett tjeckiskt företag. Och det är utvecklingskit. Det är ju där av priset. Då. Så från 700 dollar... Just det, den där kostar 700 dollar, den lilla. Och... svartvit 32 tums kostar 3600 dollar och en färg 4700 dollar. Så det, utvecklingskitten är inte billiga. Det är ingenting man implementerar i stor skala direkt än så länge. Men som Kindle, då, den här läsplattan, den kostar ju under 1000 lappen. Jag kommer inte ihåg exakt vad den ligger på. Så det handlar om skala i tillverkningen. En snabb fråga. Men det är inte läsbarheten som är liksom den stora fördelen, utan det är ström. Ja, båda delarna skulle jag säga. Men först och främst är det över strömmen, men i andra hand läsbarhet. Och. Okay. Men det är väl också en fördel att man kan att den går att uppdatera. Om man får med en skylt till exempel. Du kan uppdatera den, du kan uppdatera den på distans. De kan ha dem utomhus. Och man kan ha den som vi använder, att den växlar innehåll själv. Så är det också. Om man vill följa det som händer på Riksutställningar, då kan man prenumerera på ett nyhetsbrev. Visst kan man teknikspana. Spana teknik, precis. Spana teknik, så då går man in på vår webbsida riksutställningar.se och så finns det länkar där för att prenumerera. Och vi har även en grupp på Facebook som heter Riksutställningar Teknik, och där lägger vi löpande upp ut små såna här teknikblänkare på ny teknik om man kan använda det. Riksutställningar Teknik. Kan jag ta upp den här? Ja. Jag vill bara säga att är man intresserad av den här e-bläckstekniken, många av de här e-boksläsarna som finns, alltså Adlibris och flera av de här onlineboksföretagen säljer ju såna här läsplattor med e-bläcksteknik, och man kan låna på många bibliotek också. Man kan gå in och prova om man är nyfiken på hur det kan se ut, just för det här med läsvänlighet och så. Och Kindle är ju den största kanske, men i Sverige är det ju andra
också som försöker att komma in. Ja. Precis. Alltså förstod jag rätt om det var den här visa bilder som låg på den här serverlösningen ni hade? Ja. Den visa bilder som låg på serverlösningen. Så att om man skulle vilja ha den här som visa löpande senaste fynden från artportalen ute vid vårt fågeltorn. Ett RSS-flöde till, ja, till exempel. Ja, då får du programmera HTML, en HTML-app som funkar ihop med systemet. Och det är inga större programmeringar som måste göras. Så den, du kan inte säga att den ska visa en webb, alltså en webbflöde helt enkelt? Nej, inte direkt. Så. Man kan ju lägga in att den ska visa en webbsida, men oftast blir det lite små felaktigheter och sådär. Eftersom det inte är optimerat för kontrast och upplösning och liknande sånt där. Så det är bättre att ta det befintliga man har, göra om vissa ändringar i koden och sådär, och sen så använda det ihop dem. Nej, för man vill ju ha det just för att kunna få det här flödet av hela tiden ny information. Ja, precis. Då är det ju intressant. Om man vill slippa uppdatera de här separat. Om man uppdaterar centralt på ett ställe ska det ju automatiskt hända på övriga enheter. Tack så mycket, Oskar. Ja, jag tänkte bara nämna det här när jag ser att 14-16 mars har vi en workshop i våra lokaler i Visby om VR och 360-film. Där man i olika team kommer att jobba med filmning av 360, programmering av virtual reality och konstruktion av den här projektionscylindern som ni ser här där för att projicera 360-filmer. Så det är ni välkomna att gå in på vår hemsida och ansöka om det. Det är 20 platser och vi kommer att välja ut vilka som får komma. Kostnaden är 500 kronor plus moms för 3 dagar. Det är rätt intressant. Tack så mycket, Oskar. Jag tycker vi ger Oskar en stor applåd. Tack så mycket.